Hej och välkomna till ännu en ny... ...video. Jag vet att det kanske ser lite dåligt, men... ...det är för att jag har en dålig kamera. Kommentera om ni ser dåligt. Kommentera om ni ser dåligt, om ni ser dåligt. Då ska jag visa hur man ritar en tomte här. Haha! Kolla här. Vänta. Nu kommer det bli mörkt. Hoppas ni vill se när jag ritar den. Det ni behöver är en penna. Sen är det bra att rita. Det ni börjar med är det är gör sådär. Sen gör man händerna. Så blir det så här. Där. Sen... gör man det där. Gör man. Inte så jättelångt. Det där. Sen. Gör man själva tomtemössan. Och börjar man med att göra så här. Sen. Jag valde väldigt stor mössa på min. Så där. Och sen ritar man pyttelite streck där. Och så gör man fena. Gör du så här. Mm.
Sen. Nej, det kom som helt choklad. Det kom som helt choklad. Ja, man. Där. Det är smält choklad där och där. Och sen. Jag måste här. Och sen gör man. Så. En till skena där. En till, en där. Två där. Och sen. Sådär. Så. Sen. Så är man klar med sin. Ja.